Det är rolig skräck. Men du, langar AK till Romnas tokigaste svenne, det är okej, säger Jano, eller? Det är inte säkert att det är han. Dakhli, klart det är han. Fucking driver du med mig, eller? Du till svenne banan, jag sätter 10 lax på den där horingen. Sätter du emot, eller? Jag ska tacka dig! Hej, värmen, du skäller som en jävla... Klippa dig, din lilla fitta! Vänta då bara. Och du, efter allt jag har gjort för dig, ta hans fucking parti, ha? Den här fucking råttan! Efter alla fucking år, du tar hans parti, va? Fucking driver du med mig? Nackno, emok, nackno! Så knulla er allihopa, vänta då bara, din fitta! Jag vill dö. Anno, jag vill stå Darwin på käften. Fuck, du har ju någon med det väl... Jag vet inte. Nej. Jag vet inte, jag vågar inte göra det ändå, men fan, då borde jag göra det? Nej, det borde du. Och då måste jag stå han på käften. Nej, nej, nej. Vill du lyssna? Du är stark. Du är snygg. Du är snäll. Du är snygg. Vad tycker du det? Ja. Hej. Tord ska läsa sin dikt nu. Så han vill att alla lyssnar på det. Mm. Som mig. Tjena gympristers idag. Stay fit! Stay strong! Jag tyckte att du tonar ner nu. Ja, tycker inte du? Jo, jo, definitivt. Vet du vad, jag är nöjd så. Tack så hemskt mycket för att du kom in. Och du kan du skicka in nästa kille på vägen ut också, så är du jättesnäll. Varför ljuger du för? Ursäkta? Jag ser på ditt ansikte att du inte är nöjd. Nej! Kanske, men hon var ju sjuk. Säg inte det här. Jag menade sjuk som att hon hade sjuk humor. Ja, precis som du och jag också har, eller hur? Haha. Nej! Men skärp dig! Varför reagerar du så här? För att det är fel, Vera! Stanna! Marcus! Vad gör du här? Vad gör du här? Du ska inte hoppa. Hör du vad jag säger? Släpp mig! Jag kan inte annars släpp mig! Okej! Okay. Jalla, vi drar. Klev du på han? Jalla. Ey, vad är det med dig? Spring efter snoringar hela dagen. Klev du på han? Kollar du vapnet ens? Vi kollar vidare. Kolla vapnet! Snälla, vad gör du? Det kan inte stämma. Det var du som sköt, eller? Ey, jag pratar med dig! Men tjock gullig din grabb.